Kväll för några år sedan, en vanlig vardagsvårkväll, så var jag ute och strosade på stan. Och så råkade jag passera en av innerstadens kyrkor och just då så började klockorna att klämta. Och jag förstod att det är veckomässa. Så jag slank in och till min förvåning så var kyrkan nästan helt proppfull. Och det fick sin förklaring i att predikanten denna onsdagskväll var en av våra mest uppburna och kända författare. Och han la verkligen krut i sin förkunnelse. Han hade lärt sig en lång predikan helt utan till. Och så använde han sig av en retorisk figur som var så här. Hör du vad jag säger? Hör du vad jag säger? Och det gjorde han 3-4 gånger. Och så till slut så var det någon dam långt bort i bänken som sa: nej, jag hör inte ett ord av vad du säger. Och då kom vår författare lite av sig faktiskt. Det var inte alls vad han hade räknat med. Ibland får jag frågan, vad är det bästa med att vara präst? Och det är inte lätt att säga, för den listan är lång ska jag säga. Och jag tänker ofta att det jag gör just i stunden, det är det bästa. Det bästa med att vara präst, det är att vara här med er just nu, till exempel. Sen får jag ofta också frågan, vad är det värsta med att vara präst? Och den listan, den är inte alls särskilt lång. Det är inte mycket som är värst, faktiskt. Men en sak som är tråkig, det är när jag får möta församlingen efter en gudstjänst. Och få höra att det var så fint, så vackert, men jag hörde inte ett ord av vad du sa. Och det känns liksom så, det känns så förgäves och fåfängt på något vis. För att en förkunnelse, en predikan, ett tal är ju till för att det ska höras, annars är det ju meningslöst. Så nu ställer jag den här frågan. Hör du vad jag säger? Ja. Skulle det av någon anledning den närmsta stunden bli så att du inte hör vad jag säger, så vinka och vifta lite grann så förstår vi att det är ett problem och då försöker vi åtgärda det med vaktmästeriets hjälp. Okej? Några veckor innan prästkandidater ska möta sin biskop för att vigas till sitt ämbete så är det inte ovanligt att de drabbas av kaftanångest. Och kaftanen är ju det här svarta frackliknande plagget som förr i världen också ofta till vardags bars av prästen som en ämbetsdräkt. Numera så är det mest en ganska sällan använd högtidsklädsel. Det är oftast när många präster kommer samman för att umgås som alla går omkring i sina kaftaner. Och många upptäcker då att kaftanen på ett förunderligt vis har krympt. Att få ångest inför ett klädesplagg, det kan ju bero på att man plötsligt ska bära något som man kanske tidigare bara har gjort hos skräddaren. Hur kommer det att kännas? Hur kommer jag se ut? Men det som framför allt framkallar en stor fasa, det är förstås hur kommer jag att kunna bära mitt ämbete? Är det verkligen detta jag ska leva i resten av mitt liv? Att jag är präst? Det spelar ingen roll att man kanske har levt med sin kallelse så länge man kan minnas. Att man i 6, 7, kanske 10 år har kämpat med inte alltid jätteinspirerande studier och sedan lyckats övertyga en rad olika personer och instanser om att man är lämplig. Så ställd inför själva vigningen så kan bävan sätta in. Som det kan göra när en länge ihopsparad och planerad resa plötsligt närmar sig sin avresedatum, eller när man verkligen ska förenas med den människa man älskar och vill dela sin vardag med. Är det här verkligen rätt? Kommer jag att klara av det här? För nästan alla så blir ju svaret ja. Man vigs av biskopen, går omkring en dag i sin kaftan
och sen hängs den noggrant och kanske inplastad in i garderoben, och där kan den hänga ganska länge. Det synliga yttre tecknet på prästämbetet är ju oftast den här lilla vita kragen som under min livstid har krympt ganska rejält faktiskt. Och det är verkligen en samvetsfråga hur ofta och hur mycket man vill och orkar bära den. I början av prästgärningen så känns det självklart att med viss stolthet skylta med sin yrkesroll. Men vart efter så blir det i fler och fler sammanhang då det förefaller lite tvunget och onödigt att till varje pris berätta att här kommer prästen, här kommer prästen. På bussen, på kaféer, på Coop, på Ica, på fotbollsmatcher. Ja, inte för att man skäms eller är en dålig människa som behöver lite extra spelrum, så är det inte. Men allt man gör och säger blir ju värderat och bedömt utifrån detta att man är präst. Och företräder någonting som är mycket, mycket större än man själv. Poliser i uniform och kanske läkare i sina vita rockar kan, kanske tänker jag mig, uppleva ungefär samma sak. När man brottas med samvetet och frågar sig om man faktiskt försöker dölja sin kallelse och sitt uppdrag för medmänniskor i vardagen, ja, då kommer Martin Luther till hjälp. För han har slagit fast det allmänna prästadömet, att vi alla som bekänner oss till Kristus, som tror på kärlekens upprättande och förvandlande kraft, ja, vi är alla präster. Det kommer inte an på våra kläder eller på våra insignier, inte på yttre tecken, utan hur vi är mot varandra som systrar och bröder på planeten jorden. Idag ifrågasätts och förhånas och nedvärderas många tecken på att vi vill visa varandra kärlek. Medkänsla, fördragsamhet, självuppoffring föraktas. Att hysa och visa omsorg till mötesgående, ja, det är tecken på bristande omdöme och naivitet. Själva kärleken till nästan har blivit nästan en sorts defekt. Och det är faktiskt helt förfärligt. Men om vi alla är präster och om vi alla bejakar vår kallelse och bär ett heligt uppdrag, då spelar det ingen roll om vi har kaftan och krage eller går runt i foppatofflor och mysbyxor. Då ska det genom våra ord och våra gärningar visa sig att vi är Jesu lärjungar. Varje stund och varje gång vi visar varandra kärlek. Det är lätt att tveka, det är lätt att tvivla och falla under trycket av en ganska obarmhärtig samtid. Men som det står på 1600-talstavlan med sin erinran till alla Herrens tjänare. Frimodighet utrustar din själ. Ty du går den största Herrens ärende.